på varenda boll. Vi är 2 meter ifrån, vi slår bollen rakt till en gul. Ska vi försöka spela den längre, spelar vi den på dem, inte bakom dem som jag pratar om, utan rakt på, och så vänder spelet. Så vi måste fan upp ett par snäpp, killar. Men det är bra att vi har nollan, det är bra att vi har ledningen, och orken är, som vi sa innan, på våran sida. Men här kommer inte orka. Men spela lite rejälare. Få den bakom dem. Få dem felvända, löp på dem. Jag skiter i om bollen går till inspark eller inkast några gånger. Bli lite tydligare, lite rejälare när vi verkligen spelar den bakom. Vi behöver inte lyfta ner den bakom den varje gång. Vi kan rulla och vända och, som vi har gjort på gången. Vi lyfta ett knapp också, måste du vara. Nej, nej, men vi måste antingen, alltså, vi får spela den. Vi måste trycka upp fort. Det känns som att hela mittfältet är bakom backlinjen ibland när vi kliver upp. Alltså, då är det bara Sanning och Hurtig själva där uppe och de ska göra allting själv. Det går ju för fan. Nej, vänta nu där. Och så väntar vi tills domaren blåser. Det går inte ut något tidigare. Sen gör vi en bättre andra halvlek så ska vi ha det här. Kom igen, killar. Fan, vad ska vi ha på den på brösten? Berättelsen om Katrineholms sportklubb kunde egentligen vara berättelsen om väldigt många klubbar runt om i Sverige. I alla städer finns det lokala föreningar som betyder och betytt mycket för många av invånarna. Det finns profiler, hjältar och matcher som man aldrig glömmer. KSK är inget undantag, snarare tvärtom. Klubben har betytt väldigt mycket både för staden Katrineholm och våra invånare. KSK har en ovanligt stolt historia och filmen kommer visa hur sportklubben satte Katrineholm på kartan genom sina 3 band i guld. Men i ärlighetens namn så är tiden då Katrineholm var synonymt med KSK förbi sedan många år. Klubben är inte direkt central i Katrineholmarnas medvetande längre och frågan är vilka historiska beslut som gjort att KSK av idag bara är fotboll och friidrott. Och finns det något som man borde ha hanterat annorlunda? Vi får se om filmen gör oss lite klokare, nu när vi kan ta del av ett slags facit. 1919, året då KSK bildades, bodde det runt 7000 personer i industri- och skolstaden Katrineholm. Den 20 januari samma år beslutade den första styrelsen att anta namnet Katrineholms sportklubb istället för det tidigare föreslagna namnet Viking. Filmen tar er tillbaka till en tid utan underhållande skärmar. En tid då människor slöt upp vid arrangemang, som till exempel vid KSK-mässan som klubben drev varje år. Det var också en tid då styrelsearbete sågs som hedersuppdrag och engagemanget märktes även i föreningens fina tidning, Sporting. På 30-talet fick föreningen sitt eget smultronställe, Rökstorp vid Forssjösjön. En härlig plats som även idag används av klubbens medlemmar och förvaltas av föreningen Gamla KSK-are. Det är inte ovanligt att idrottandet i en förening går i arv. 2 familjer där så är fallet är familjerna Karpman och Persson, där ni ska få träffa 3 framgångsrika generationer KSK-are. Bajen hemma kommer jag ihåg. Den matchen sitter kvar i huvudet. Ja. Då var det mycket folk, det var blå himmel, strålande sol och vi vann mot Hammarby. 3-1 och halvtid. Rekordpubliken 3463 personer, fler än på 25 år på Backavall. Så stod det runt om liksom, även på sidorna. Men ändå var det säkert inte mer än 3-4 tusen då. Och tänkte då 8. Jag fattar inte hur man kunde få in 8 tusen på Backavall överhuvudtaget. Det är ofattbart. Lika till hela Forsnäs var det med 8 tusen. Man stod ju på bergen och det är knappt att komma ut på is överhuvudtaget. Och det var ju så mycket folk så att vi vågade inte byta om i deras omklädningsrum. Vi bytte om in i Flen. Och så åkte vi
buss dit ombytta. Det var andra tider. Jag tror rollen är ju att spela när det är som det var nu 1500 eller 5000 på läktaren. Är du nervös tror du? Ja, man får ju lite mer press kanske. Mm. Man tänkte inte på att det överhuvudtaget fanns folk runt omkring när man spelade. Man var ju så inne i spelet. Jag var också helt fokuserad. Kanske en halvtimme, timme när match, då gick jag in i min bubbla. Så, inte du var Enke? Du var lite mer laid back, så här, du gick också in. Ja, det var egentligen när man skrinnade ut på isen tycker jag. Mm. Då kopplade jag på fullt. Mm. Ja, jag har inte sett så mycket av farfar när han kört. Så, men jag har hört lite om att de har vunnit 2 SM-guld och lite sådär. Eller 3 var det va? Ja, för då har en massa tavlor uppe inne när du vet inte bort det där. Det ja, fyra tavlor, vi fick stryk den sista. Ja. Jag har hört en farfar var liten och de skulle runda en gran körde han. Granrusgrisen, ja, när det var pimpelhård. Ja. Det badade vi nu istället. Fast det var ju på den tiden innan det konstrus man kom. På den tiden innan, då åkte man ju runt här Backakärret och Lusjön och Lillsjön. Då åkte man ju till de där ställen och då var det ju, fick man ju lägga plankor för att överhuvudtaget komma ut på isen. Så då har man plankor så det nästan gungade lite grann, men det var en jättefin is. Bandyoraklet Erik Östahl Gustafsson är inte direkt KSK-are, men en historiebeskrivning utan Östahls perspektiv vore betydligt fattigare. Min första KSK-minne det var att jag gick över sjön hit här på vintern och såg KSK spela kvalmatch mot Sleipner och fick stryk. Var spelade de, sa du, på sjön? Ja, klart, det fanns inget så här. Jo, de spolade ju upp så småningom, Skogsborg också. Ja. Men här spelar man på Julesjön eller? Nej, här ute. Ja. Mitt emot här, det var ju Strandcaféet eller det stora hopptornet här, där Kalle och Ragge Jansson hoppade och Rosendorf lärde sig simma här nere först. Många idrotter och profiler borde nämnas efter 100 år, men filmformatet begränsar oss till att bara ta upp ett fåtal. KSK och Katrineholm har varit synonymt med bandyn och det vore orättvist att lyfta upp någon enskild person av alla idoler, guldhjältar och landslagsmän som föreningen stoltserat med inom bandyn. I fotbollen finns flyktade skyttekungar som AIK-aren och Tysklands proffset Thomas Andersson eller Stefan Berlin, lika vass i bandy som i fotboll i sin ungdom, senare proffs i Norge och SM-guld med Djurgården. Men viktigare för föreningen har trotjänaren Fredrik Eriksson varit, 36 år i KSK, varav 26 i A-laget. Och minst lika betydelsefull är den nuvarande lagledaren Lasse Pettersson med 27 säsonger i rött. En av våra största idrottsmän genom tiderna är Åke Jansson. Det kan låta larvigt, men jag har hört mina äldre släktingar berätta historier om matchen mot Nässjö på Luvsjön för 60 år sedan när Åke gjorde alla 5 målen. På samma sätt som andra berättar om Zlatans mål mot England på Friends Arena. Åke blev tyvärr även rikskändis när en fotograf fångade hur hans brutna smalben viker sig runt målvaktens smalben efter en ruskig smäll. Som ledare i både fotboll och bandy fanns Göran Dahlström, kommunalrådet som Östahl kallar Katrineholms räddning. Dalas gärning hamnar dock i skuggan av en av KSKs största ledare genom tiderna, kompisen Hasse Wagneryd. Klubben har gentlemannen Hasse att tacka för mycket. Hasse har varit engagerad i KSK i snart 60 år och har bland annat fått Riksidrottsförbundets finaste utmärkelse och blev så sent som i höstas prisad som årets eldsjäl i Sörmland. Alf Jansson var ju den första ungdomsledaren som jag hade. På den tid så var det ju spontanfotboll eller spontanbandy. Man spelade ju på alla ytor som fanns. Och han såg ju naturligtvis att ja, de där killarna, de ska vi ta med upp till Skogsborg. Men han var ju väldigt engagerad i ungdomsfotboll. Ja,
Ja, för han kunde nästan namnet på varenda unge som var med i föreningen. Mm. Han kände igen alla. Han var en äkta sportklubbare. Ja, Affe Jansson, han var ju helt enorm liksom. För han åkte ju runt i sin PV på alla bakgårdar och gator och kolla när man spelar fotboll och bandy. Och var man inte med i KSK då så ville han ju att man skulle komma dit och börja träna. Och så jag kom med bland annat. Ja, det här är ett kort på pappa. Och han sitter ju mitt i ett gäng här med killar, och det var ju den i den situationen som han trivdes allra bäst. Men han har ju haft hand om alla de här, inte oss. Ja, när jag var ny i stan då fick jag och Hasse Olsson varit hembjuden och därför jag äta mat på söndagen. Mm. Mm. Det var det. Ja. Mm. Det var bra. Han åkte ju runt och pratade med ungdomar och talade om att KSK fotboll. Och de tränar då. Hur gammal är du? Vad jobbar farsan? Och vad gör? Ja. Så han fixade ju på det sättet att många kom till Skogsborg. Eller då... Skogsborg. Och det fanns en sak som var viktigare än allting annat. Det var när man skrev Alf Janssons namn. Det skulle vara ett S i Jansson. Annars så räknas det inte. Nej. En episod som jag kommer ihåg, alltså jag vet inte hur gammal jag var. Jag var inte så jättegammal. Farmor var här från Västergötland. Och pappa skulle åka ut och leta efter naturis. För det var alltså innan konstgjorda. Och jag kommer inte ihåg när Backavallen blev konstgjord is nu. Men i alla fall, vi åkte ut och letade sjöar där det gick att spela bandy. Och... pappa backade ner på isen och det brast. Och där satt farmor och jag i bilen. Men det gick bra, vi kom bort därifrån. Men det var så här upplevelse. Farmor arg, jag rädd i baksätet och pappa helt lugn. Det skulle ju vara match. Det var ju viktigt att få fram någon is. Jag gick ju igenom det. Jag gick igenom isen det på under mars. Jo, det var så att hörner... då fick de slå hörnan där han ska vara. Va? Men vi kunde inte stå i målen. Va? För det var så dålig is. Utan då fick man alltså ha straffområdet. Det fick folk vara. Det blev för tungt i mitten. Så visst var jag lite äventyr på den tiden. Ja. 1920 köptes 31 000 kvadratmeter mark i Skogsborgsområdet. Och klubbens egen idrottsplats började anläggas. Skogsborg blev som ett andra hem för många KSK-are och det var många som sörjde när man i början av 60-talet var tvungen att överge idrottsplatsen till förmån för Backavallen. Man var med och spola där uppe på Skogsborg på nätterna. Helt otroligt alltså. Jag vet en julafton när vi var där och hjälpte till att spola för det skulle vara match på juldagen. Ja, visst. På natten. Gick vi ut och fått julklappar, men då var vi grabbar lite yngre med de äldre och så hjälpte till och drog slang för det skulle visa sig att vara klart. Det låter som stenhåll. Ja, det måste vara väldigt, måste vara länge sedan. Ja, det är länge sedan. När fick vi konstfruset egentligen? Var det 64? Kan ha varit någonting sånt där. För jag vet ju att vi var ju med, både du och jag, vi fick ju hela KSKs ungdomsavdelning fick ju order om att istället för att träna så bar vi rör. De hade kommit och kört ner rör på långtradare ner till Backavallen. De där skulle ju läggas ut tvärs över banan för att kunna svetsas ihop sen.
Så där gick vi och bara rör på kvällarna för att lägga ut dem där som ammoniaken skulle och går fortfarande. Mm. Så det var ju en, ja, det var en minne som man inte glömmer. Nej, nej. Och tänk när man fick åka ut på det första gången sen, när man väl fick upp is. Det var ju enormt alltså. Vi hade ju bra träningsmöjligheter. Vi hade ingen konkurrens om isen eller någonting sånt där, utan det var ju hela KSK hade ju träningstider då, så att det var inga problem. Men det är väl mycket av KSKs framgång också i bandyn var ju att vi var bland de första i Sverige som fick konstfrusen bandybanan och kunde träna här riktigt ordentligt. Då hade de ju inte ens det uppe i Norrland, och det var ju inte alltid det var vinter där, så de kom ju ofta ner hit och skulle spela här. Ja. Så att det var ju då väldigt nytt, och det var ju faktiskt en väldigt bra anläggning. Nu är det ju fortfarande så att säga inte så miljövänligt med ammoniak i och som det är, men man kan säga att den är väldigt bra. För den här är mycket bättre än de andra. Vi kan ha is på Backavallen, då kan inte andra ha is. För den är effektiv som 17 på det viset. Sen är inte ammoniaken. Men det betyder väldigt mycket med konstfrusna bandybanan för utvecklingen av bandy i Sverige och naturligtvis här i Katrineholm. 50 år efter klubbens bildande ledde den konstfrusna isen kombinerat med en generation fantastiska idrottsmän till några av de största händelserna i Katrineholms historia. Men jag tror att mitt bästa idrottsminne, då spelade inte jag själv och inte var ledare heller, då stod jag på läktaren. Det finns ingenting som slår när KSK tog första SM-guldet i bandy. Och den känslan som var då på Söderstadion i Stockholm när det äntligen var det här första SM-guldet. Det tror jag. Ja. Så att, men, ska ju vara det. Jag vet inte hur lång tid det tog innan vi fick in 1-0. Det var rätt så tidigt. 10 minuter. Högst 10 minuter. Det hjälpte ju till. Ja. Det var ju som en... Och sen hade vi med min... Ja, det gick ju enormt alltså. Och så fick man in en skaplig tackling och så kunde se vad som vi har på en bild någonstans. Ja, det verkligen, det skväcker till hela kroppen. Man låg bra. Och jag såg det. Ja. Det låter överdrivet och pompöst, men med Katrineholms mått så kan de tre SM-gulden mycket väl vara det som engagerat och spridit mest glädje i Katrineholm genom tiderna. Vi träffade 6 guldhjältar som var i händelsernas centrum under några sagolika KSK-år. När det var sånt oväder på morgonen och sen då skände upp på middagen eller innan vi gick ut och gick på Söder. Mm, ja. Jag bodde ju på Sjöfors. Sjöfors och Hellet var första gången. Det var ju... Sen i bussen när vi åkte dit. Ja, det var några som var lite nervösa. De var så hårda så att då fick vi inte bo ihop med damerna. Nej, just det. Men det var ju också, det kom ju sent va, så det var ju stressigt i bussen med. Men det var ju så mycket trafik. Tommy var aningen nervös. Jo, men ja. Det är bra. Ja.
Och sen när vi skulle ut då, så var det ju tjat hela tiden. Rodian skulle ju på muggen. Ja. Och då, men då var det som man sa då, att de kan inte börja förrän vi kom. Nej, och hämt handskarna. Och hur stolta vi var, alla som var där då, alla som hade åkt i bussarna. Och jag vet att efteråt sen var det mat på gondolen i Stockholm innan hemresa. Och hela Katrineholm fullständigt koka efter det här SM-guldet. Jag kan känna rysningar fortfarande. Alltså. Jag tror inte i KSKs historia överhuvudtaget att det finns någonting som går upp emot det. KSK var mer än bara män. Det som till att börja med bara var glada KSK-flickor blev snart nog idrottande damer. Och två av våra mest framgångsrika idrottare var mor och dotter, Sonja och Carina Lloyd. Det var egentligen en annons i Katrineholms-Kuriren, tror jag, som ni läste. Ja, precis. Att Ave Fransson skulle starta ett flicklag, som man kallar det då. Ja. Och sen gick det väl några träningar och så var ju du med. Då kunde ja, du ändå... precis. Och sen var de på mig då. Och jag hade ju inte åkt skridskor sedan jag hade gått till skola. Vi märkte på att det var många tjejer som ville börja spela. Mm. Så att intresset från både ungdomar och föräldrar och så var ju stort. Mm. Och sen när vi började få igång, vi tränade ju då 2 gånger i veckan till att börja med. 3 gånger i veckan blev det sen. Ja. Blev det. Mm. Sena kvällar. Sena kvällar. Vi fick väl de sämsta tiderna. Mm. För herrarna, juniorlaget och så skulle jag ha de bättre. Så att vi hamnade före. Ja. Mm. Ja. Så redan 72 var vi uppe i vår första SM-final. Sen var det officiellt med SM-final i bandy från 73. Ja. Och så vann vi då guld... 74. Och jag blev årets bandyflicka. 75. Ja, det gjorde du. Ja, det gjorde. Nej, Carina var väldigt duktig med boll och klubba och var snabb, brytsäker. Och ja, hon hade en väldig blick för spelet, det kan man säga. Du var duktig vid sargen. Inte för att du använde den att trycka till folk, men för att nyttja sargen och ta sig förbi. Nej, det hände väl att du gjorde något mål någon gång? Det hände väl någon gång. Mm. Så det var ju ett spann där. Jag var yngst och du var äldst. Och sen hade vi ju... Det var ju mest, det var ju bara skoltjejer. De andra. Vi var ju... Pappa som var med då från början, han utbildade sig och blev utbildad tränare på ganska hög nivå. Så han fick ju ta hand om det som då skulle bli liksom... Ja, vi hade ju lite läger och motsvarande landslag. Det var ju mycket snack om det där. Och alla som skulle titta på dammannen då och lyssna, man ville höra Sagerdal när han kom med sina utrop. Mot mål, flickor! Då visste man, då var det på. Ja, vad duktig alltså. Ja. Konkurrensen med andra föreningar har varit ett viktigt inslag med mycket hatkärlek genom åren. Konkurrensen har varit utvecklande och skapat intresse. Den stora antagonisten har historiskt varit Katrineholms AIK, KAIK. Det var stora och välbesökta arrangemang då klubbarna möttes. Som här på AIK-plan som låg vid sjukhuset. På senare år blev Värmboll den stora konkurrenten. Då var det få som trodde att klubbarna skulle komma att slås ihop. Men bandyns negativa utveckling ledde 2007 till den nödvändiga åtgärden som rörde upp mycket känslor. Den 5 februari 1967 stod det 8536 personer på de här läktarna. Ett 26 år gammalt rekord och mötte KSK Hälleforsnäs. Publiken är inte lika stor längre, men rivaliteten och derbystämningen finns. Och värmer inte spelet. Ja, då finns ju alltid korven. Här ska vi in 200 korv. 200 korv i pausen? Ja. Och de kostar? 15 kronor styck. Det blir... Alltså här, sen har vi ju en andra kiosken där nere. Är de dyrare där?
Nej, men nej, men så är det ju mer där. Ja, ja, ja. Men du, det är inte så många matcher per år ni kan sälja så här mycket. Nej, det är ju derbymatcherna mellan Värmland och Kolstad. Skulle du sälja, skulle ni sälja? Jag tar betalt. Jag tar betalt, grabben. Det är jag som... Här. Jag tar betalt. Tack. Matchen då, ja, KSK vann med 5-1. Och vad ni än gör i Katrineholm, slå inte ihop KSK och Värmboll till ett lag. Båda klubbarna behövs. Fickorna räcker inte till. 10 kronor. Alla sammanslagningar är av ondo. De måste komma underifrån. Det måste finnas hjärta med. Och det räcker inte. Men så hjärtan måste vara med. Kanske hade det varit bättre att KSK hade behållit bandyn och Värmborg hade tagit fotbollen. För trots allt när man gör sådana här sammanslag, man har väl sett det, ibland så funkar det, men ofta så är det så här att det här med hjärtat. Det är ja, att de inte har KSK kvar tycker man ju. Mm, som namn. Som namn, ja. Ja. Mm. Sen kan man ju gå ihop i alla fall, men det är ju inte riktigt... Bakåt i tiden är ju ett stort namn KSK i fot eller i bandy. KSK skötte ju sitt då så illa så de borde ha gått i konkurs. Det tog vi hårt det där att se hur de bar sig åt att stjäla 1 miljon för Värmborg och lägga till betala gamla skulder för en klubb, ja, som skulle ha gått i konkurs. Ja, det kan man ju också se punkter. Vi var ju väldigt nära en sammanslagning för 10 år tidigare ungefär. Mm. Och vi sa just det att då, vid den tiden, då fanns det lite pengar i en sammanslagning. Då fanns det sponsorer, det fanns ett intresse, det fanns ett varumärke. Då skulle jag vara, men var jag en röst då som Öster såg till att det inte blev en sammanslagning. Ja, just det. Vi hade ju mycket möten och arrangemang kring det där. Och det tror jag var väldigt synd. Den stora skillnaden var ju att på våran tid när vi höll på då var det inte pengar inblandade. Idag så är det ju då att kommer det upp någon som är duktig, då köper de här stora klubbarna in dem och då, det går aldrig att hålla ihop ett lag längre. Och då kan man ju se samtidigt då på hur många klubbar som fanns på den tiden och hur många klubbar det finns idag. Det är ju en fjärdedel kvar idag. Mycket berodde det väl på det här med att det fanns ju fabriker här som tog hit folk och hade arbete till dem. För det är inte lätt att värva folk i den här staden heller, eftersom det finns ju inget att erbjuda. Ja, SKF blev inte vad det har varit. Och det har varit en annan typ av jobben. De skulle vara civilingenjörer nu för att kunna få något jobb. Ungdomsbandyn har ju klarat sig bra. Vi var ju svenska mästare 2001 för 17-åringar. Men då satsade pengarna på ryssar istället. Hade de satsat på sina egna ungdomar, Katrineholmsbandyn. Men jag har gjort mig dödligt osans med ett par stycken höjdare i Östervingårds hembygdsförening faktiskt. För att jag hade angripit näringslivet här. Att de satsade pengar på ryssar istället för egna ungdomar. Fast det roliga var ju den här säsongen att man, ja, att man börjar med ungdomar helt plötsligt att man har fått ihop det. Och det gäller ju nu, vad händer nästa år? Kan man få behålla de här på samma sätt som på våran tid, då finns det en chans. Kan man inte göra det, ja då är vi, det går han, då går det inte det. Har de fortsatt med det? Med egna ungdomar istället för ryssarna. Visst var han bra det, Rinat. Mm. Jag såg när han var 18 år i Finland. Jag sa, den där skulle jag vilja värva. Däremot satt en annan kraftig ytterhalv i Björneborg. Han kunde bara 2 ord värva mig. Han heter Naber och ytterhalv i Dynamo, Moskva. Mm. Fotbollen i KSK har funnits med under alla 100 år, men under många år hamnade den i skuggan av bandyn, såväl sportsligt som ekonomiskt. Som högst spelade KSK fotboll i den näst högsta divisionen under ett par år på 50-talet. Men frågan är om inte laget som KSK hade under tidigt 80-tal är det bästa genom tiderna.
Det fick det allsvenska topplaget Halmstad BK erfara när de tog sig till Backavallen med sin ordinarie trupp för match i Svenska Cupen. Efter 90 minuter hade KSK utklassat HBK och faktum är att hälften av spelarna i KSKs startelva antingen spelat i eller skulle senare komma att spela för IFK Norrköping. Jag gjorde de två sista. Danne gjorde det, eller var det vi började, va? Ja. Tyckte jag läste. Mm. Alldeles nyligen. Det är bra annars att du har läst, för då ja, kan du mer än vi andra. Sen gjorde ju Danne 2-0. Men han såg ju att målvakten var långt ut, så han sköt ju från 35 meter, stod det. Men var det, lobba över målvakten. Var det inte så att han gjorde en utspark och han mötte på volley? Har jag för mig. Ja, det så gick han in. Ja, ja, så kanske det var. Ja. Han var ruggigt bra, Danne Larsson, ja, med sin vänsterfot. Ja, alltså, han hade en blick och tillslag precis som var fantastiskt. Ja. Det var ju långt, också offensivt långt väldigt svårt att försvara sig för motståndaren. Du kunde slå ända från där, ända ja, ut till hörnflaggan. Ja, han kunde slå till dig, Kjelle, på ja, en visst kross. Ja. Och det var på foten. Alltså, så han var ju... Ja, det var ju bara springa när han fick bollen. Alltså, mm, så det... Men sen vet jag i halvtid, då sa ju Kvisten att nu har vi varit otroligt duktiga. Nu kommer ju de att lägga på allt de har. Så nu får vi liksom kämpa emot. Så han vill bara ut. Så rundade du målvakten och gjorde 3-0. Ja, ja, så var det kanske. Alltså det var ju liksom inte... Vänta nu, det stämmer inte. Så kände man ju. Ja, precis. Så här ska det inte vara. Mm. Och sen 4-0 på det. Ja, som lök på laxen. Precis. Sen gjorde de 4-1 i 56. Så det var ju bra mycket kvar alltså. Ja. Mm. Men, och då var det ju en jäkla press naturligtvis. Oh, oh. Oj. På den tiden var jag ju tvungen att spara pengar och få ihop till en röd tränsoverall så jag kunde få vara med i det bästa laget. Mm. Det var liksom... Men jag var väldigt tyst och timid och väldigt blyg och rädd för allt. Ända tills jag fick börja träna med de här pojkarna. De har liksom betytt massor för mig, så det ska jag säga. Och man bodde ju där uppe på Nyåsåksborg. Mm, ja. Man träffar ju alla, både yngre och äldre lag. Ja. Så att det var ju en enda stor familj på något vis. Det var ju helt fantastiskt. Mm. Nej, men det var ju så. Alltså, vi fick kämpa mycket ekonomiskt med fotbollen. Alltså, bandyn, de var ju stora. Mm. Den var ju den... Jag vet inte om jag tänker fel här, men säg att i fyran där, och sen vann vi fyran, så gick vi upp i trean. Men sen, då krävs det ju mera, både från föreningen KSK, som både var bandyn som var stor då. Men då liksom, då kanske de där grejerna lades på bandyn mera. Men jag kan ha fel, men det var med en viss känsla. Ja, det var nästan så, upp, och sen åkte vi ner igen, och sen upp. Mm. Och sen... Lite känsla var ju att bandyn skulle prioriteras. Med all rätt, kanske. Ja, ja. Ja, precis. Ja, för i precis. Fotbollen fodras det mycket, mycket mer pengar. Ja. Du ser det idag om du ska gå. Ja. Det är ju enorma pengar för att komma upp. Det är inte lätt. Ja, intresset för att göra någonting på sommartid också. Ja. Växte ju hos oss tjejer som höll på. Så 71 tror jag vi hade vår första samling för fotbollen i KSK. Och sen började vi väl någon seriespel av något slag 72. Då fick vi hjälp av den... Jag vet inte vad han med i herrlaget då. Peter Antoine som alla känner igen. Han var ju tränare för oss damer också. Mm. Ja, men det var kul. Det var roligt att ha upplevt en sån tränarprofil som han är. Absolut. Nej, men det var 76. Ja, 76 var det. Så då kvalade vi upp till högsta divisionen. Men tyvärr så klarade vi inte det. Nej. Det har funnits många drivna och värdefulla ledare i sportklubben genom tiderna. En som stack ut lite var en man som föddes i ett skyddsrum i Essen medan engelsmännen bombade staden. Han spelade senare i Bayern Münchens juniorlag och fick representera Västtyskland i några ungdomslandskamper innan han lämnade över librorollen till den ett år yngre talangen Franz Beckenbauer. Peter Antoine var spelande tränare i KSK på tidigt 70-tal och blev senare en av Sveriges mest omtalade ledare, känd för sin frispråkighet, den stenhårda fysträningen och att det svartnade i ögonen på honom om någon försökte fuska. Jag hade Peter Antoine som ledare och han var speciell kan vi säga. En fantastisk människa. Men han hade ju sina sidor. Alltså man kunde ju bli
avvisad från träningen på momangen om det inte passade honom. Han skrek på tyska bara hela tiden. Ja, det var en häftig människa. Och en fantastisk festpriser. Vad roligt man hade med honom. Men det var en balans på träningarna från att halva laget gick in. Ja, han är fantastiskt trevlig. Han är ju hur trevlig som helst alltså. Att ha en sån på fest, vet du, det är, ja, det är makalöst bra. Men när man sitter här och tänker, kommer ni ihåg vad han också gjorde efter matcherna? Då gick han runt och så tog han, bra. Någon som kommer ihåg det? Mm. Sen gick han till nästa, bra. Och varje gång han kom till mig, det var ju, tyckte jag alltid, Claes Grote var så roligt. Kommer du ihåg honom? Ja, när han kom till mig, så skakade han på huvudet. Så tog han nästa, bra. Ja, så gjorde han. Ja, så en gång så frågade jag. Men han testade ditt psyke lite grann. Ja, om det är så... Om jag är så dålig, varför får jag vara med? Ja, det kan du fundera på, sa han. Ja. Han sa aldrig att det var bra. Det är hyggligt. När vi hade vissa träningar som var lite brutalt, tyckte de. Då var det ju alltid några som försökte gömma sig, om du förstår vad jag menar. Va? Det var bakom backarna, kullarna och så vidare och så vidare. Och det tyckte jag personligen var roligt, för att när de trodde att träningen var slut, då började jag träna dem. Och det var inte så roligt. Men det är ju så. Spelarna har ju sin jux för sig. Och tränarna agerar ju annorlunda, så att säga. Men jag tyckte personligen det var jävligt roligt att de vågade överhuvudtaget. Vet du. De visste ju att den här tyskjäveln, den får man se upp med alltså. ...1998 ombildades KSK till en alliansförening då bandy, fotboll, skidor, bowling och friidrott blev ekonomiskt ansvariga för sina respektive verksamheter. En stor del av bakgrunden till beslutet var att övriga ansåg att bandyn tog för stor bit av den ekonomiska kakan. Idag finns bara fotbollen och friidrotten kvar. Och friidrotten har mycket att tacka det sympatiska paret, Mi och Håkan Gustafsson, som ägnat oräkneliga timmar åt KSK. Till att börja med så var ju KSK, när det bildades, var ju friidrotten med från början också då. Och så fanns både på 20, 30, 40 och 50-talet. Och man hade till och med SM-vinnare tidigt då. Men under 60-talet så var det väl en nedgång med friidrott överhuvudtaget i Katrineholm då. Vare sig KSK eller KAIK hade så mycket aktiva då. Och 1969 då tyckte rektorn på Nyhemskolan, Per-Olof Fernström, att det var dags att gripa tag i det där. Och då gjorde han tillsammans med Bernt-Erik Halvarsson som också jobbade där och Lennart Holm som var gymnastiklärare. De utgjorde grunden så att säga då. Och att det varit KSK var nog lite grann en slump, men att han tyckte att KSK gav de bästa förutsättningarna för att starta upp friidrott igen då. Man kan väl också säga då att från brytningen då för 70-talet, då började ju friidrott vara en året runt sport mera också. Man hade ju tävlingar inomhus då. Men med andra förutsättningar i de hallarna som finns nu för tiden då. Så 1978 när man byggde Duvholmshallen, då var ju det kanske näst bäst i Sverige. Det fanns en stor hall i Falun och sen fanns det Katrineholm då. Så det var naturligtvis lockande för många att komma hit och tävla. Även om det inte var friidrottsanpassat egentligen på något sätt då. Första tiden så var det en hel del katrineholmare som fortfarande är aktiva. Men många höll ju på den tiden med olika idrotter också. Och det finns, tittar man tillbaka på gamla fotografier så ser man ju idrottskändisar. Och kanske kändisar som var med, som Kjell Larsson i fotboll och Mikael Lindfors som spelar handboll. Och det finns många i den tiden då. Men om man tänker på aktiva och så vidare så är det ju de som har gått främst. Så är det nog Simon Gustafsson och Sara Lennman som har nått de största nationella och internationella framgångarna.
Det som är så kul med friidrott är att man får testa på alla grenar. Och det som är kul med KSK är att man liksom gemenskapen och glädjen. Det vi tycker är så bra med friidrotten är att man får så här tävla och testa på många olika saker, till exempel som 60 meter häck och 60 meter och så. Och sen kan man välja vilka grenar. Om man inte gillar en gren så kan man ta någon annan gren. Och sen kan man välja hur många grenar man ska vara med i. Man kan också säga att friidrotten har ju, till skillnad mot många andra idrott, så har ju hela tiden varit ett ideellt arbete med tränare. Det är ingen som har varit avlönad, utan hela tiden har det varit ett ideellt arbete. Liksom det fortfarande är. Nej, man har väl samma problem som alla idrotter, att det är en hård kamp så att säga om de som håller på och tränar och är aktiva, som tycker om att idrotta. Att det är en hård konkurrenssituation. Att antalet totalt sett har säkert gått ner som friidrottar på ett antal år. Men sen är det ju lite beroende på massmedialt intresse och annat, så är det ju upp- och nergångar beroende på hur mycket stjärnor man har och hur mycket det uppmärksammas. Nu är det väl lite på väg uppåt igen då, efter några år som har varit lite mer nere. Men det finns det ju några som drar till sig intresse. Jag kommer ihåg på sommaren då farfar spelade fotbollsmatch i Kohagen. Fick de mocka koskiten först och sen fick de spela. Det kommer jag också ihåg. Jag vet inte, men när jag hade mitt ungdomslag då spelade jag var ju ledare både bandy och fotboll, och de i stort sett varenda en spelade dubbelidrottare. Man spelar fotboll och man spelar bandy. Det är en bra kombination kanske. Det är ju typ samma sport fast olika saker. Det är ju samma regler skulle man kunna säga. Typ. Så det är väl roligt. Ja. Ja, jag tror det är jättebra att man kombinerar sporter så mycket man kan. Mm. Så som att fokusera för tidigt på en enda sport. Så man tappar suget snabbt då. Ja, när det gäller fotbollen så är vi ju på rätt väg nu. Och vi har ju en enorm uppslutning från våra ungdomar tycker jag. Och jätteduktiga ledare som vi börjar få till och med resultat att vi tillhör de bättre i Sörmland. Och det är roligt. Det är fantastiskt roligt. KSK Fotboll är efter 100 år en förening som försöker leva upp till ledorden glädje, gemenskap och utveckling. Vi vill vara en inkluderande förening med ambitionen att så många som möjligt ska spela fotboll så länge som möjligt. En nyckelperson i KSKs målmedvetna arbete de senaste åren är vår ungdomsansvarige Jonas Nilsson. För att man ska bli bra i fotboll så måste man tycka att det är otroligt roligt. Det krävs många fotbollstimmar för att utveckla fotbollsspelet. Men det är också så att det spelar egentligen ingen roll hur bra du är just idag. Det intressanta är hur mycket bättre du blir, hur mycket tid du lägger ner. Men ta det sista steget, att leva på fotbollen, då måste du ha ett inre driv. Jag har min egen bror som spelade Division 6 när han var 18 och sen bestämde sig för att bli elitspelare. Han spelade allsvenskan, det gjorde aldrig jag. Så att det finns många vägar, de ser olika ut och det viktigaste är det inre drivet. Att du älskar att vara på träningsplan, att du älskar att träna mycket, spela mycket, leka mycket med fotbollen. Så kommer du att bli bättre. KSK av idag så är det ju en förening med bred ungdomsverksamhet. Tyvärr än idag bara pojkar. Vi har några enstaka tjejer som är med. Men vi vill vara en klubb för alla. Oavsett om du satsar på att bli elitspelare eller om du bara vill spela fotboll för att det är roligt, så ska det finnas plats. Och vi vill gärna kombinera de delarna. Vi tror att det är viktigt för en elitspelare att umgås med dem som tycker att fotboll bara är kul och en grej att hålla på med. Samtidigt som det är sporrande för dem som tycker fotboll är roligt att få vara med de som är drivna och vill bli bättre hela tiden. Just den kombinationen tror jag är viktig i en förening. Så vi ska vara en klubb där alla kan känna sig hemma, oavsett ambitionsnivå, oavsett vilken bakgrund du har,
Oavsett om du har föräldrar som har spelat fotboll eller om du är första generationens fotbollsspelare. Oavsett om du har rika föräldrar, oavsett om du kan språket eller inte, så finns det en plats i KSK. Och det är viktigt för oss. Viktigt idag och det kommer vara ännu viktigare framöver. Första världskriget var slut och vid en liten järnvägsknut slöt människor sig samman till en klubb. Och på en vall utanför stan byggde man en plan och aldrig någonsin skulle man ge upp. Så låt röda hjärtan slå, låt röda hjärtan slå. Tillsammans ska vi segra, ska vi stå. Låt röda hjärtan slå, röda hjärtan slå. KSK. Och med lacknistan som boll, talang och full kontroll, togs i band in till toppen och vann guld. Det blev ett och det blev två, och man spöar brukets blå. Och det tredje kom när Broberg föll omkull. Så låt röda hjärtan slå, låt röda hjärtan slå. Tillsammans ska vi segra, ska vi stå. Låt röda hjärtan slå, röda hjärtan slå. Och på Backavallen säng spelar stans bästa gäng. Sport skulle vinna djur och skur. Det gick upp och det gick ner, men man ville alltid mer. Och det var extra skönt när Värnboll åkte ur. Klubben växte och blev stor för de som lever och bor i orten där Kullberg slog sig ner. Och med stolta 100 år har de visat att det går. Tillsammans så orkar vi mer. Så låt röda hjärtan slå. En sak jag kommit till insikt med efter mina år som spelare, ledare och ordförande i KSK är att föreningen KSK aldrig överlevt utan alla människor som har passerat genom åren, utan de som är engagerade idag. Föreningen KSK kan inte utföra någonting, men däremot kan personerna i KSK fixa väldigt mycket. Hundraåringen vill med de avslutande orden rikta ett varmt tack till alla som på ett eller annat sätt varit delaktiga under alla dessa år, och för säkerhets skull, tack till alla er som förvaltar föreningen i framtiden. Ja, må vi leva!